Ja, det var fan nytt över igen. Fick du med den stora fighten nu? Ja. The big beef. Han är på mig i hänget och jag slår till honom en gång. Båda slog som kärringar. Ja, men hur hade det sett ut annars, du vet? Hampus, Dennis, börja med bakgången. Oj, har sladden åkt ut? Nej, den sitter på mig. Vi brukar inte applådera åt oss själva på riktigt, men... Vi har fallit och slutat med det snart.